Som är vikingen, jag är ute på plundringen. Jag är i Skövde just nu. Inte fan finns det en jävla snut här. Jag vet inte vad jag heter än. Så kom en jävla Peter, han ska fan ha dig. Vad fan kommer du hit och säger mig? Jag har nu tagit en sup. Jag spyr på en jävla staty. Nu kommer snuten efter mig. Det är nog dags att jag drar innan de ger mig däng. Trasan. Han sprang som vinden, som om vinden var väldigt överviktig och allmänt var alkoholpåverkad och gick in i ett par stångar på vägen och allmänt råkade tafsa på tre kvinnor. Men han for som vinden och polisen följde efter. Nu är polisen efter mig. Jag springer som en Usain Bolt. Nu har jag tappat förståndet. Kan ni hjälpa mig komma hem igen? Nu springer jag in på en restaurang. De säljer inte ens passa salt. Jag vet inte vad jag gör. Nu kör jag med en epatraktor igen. Ni kan inte fånga mig. Jag kör som en jävla biltjuv. Jag åker nog in i en stölpe. Vad fan, det är ju en stölpe där. Trasan slog in stång. Han tuppade av. Polisen grep honom och låste in honom för evigt. Men han är van att tuppa av från alla mjödfyllor. Så han vaknade upp och insåg att han var i Ryssland. Vad gör jag fan i Ryssland? Vad gör Putin här nu? Har du givit mig asyl? Jag kommer inte ta din tylt. Vad är det för jävla grejer? Kan jag göra kärnvapen av det? Det vet inte jag ett skit om. Nu har jag kraschat med båten igen. De kan inte veta ut. Jag heter inte Knut. De skickar in mig i en raket. Sköt upp mig i himmelen. Trasan färdades i 600 miljoner kilometer i timmen. Han knäckte tre ljudbarriärer och började plötsligt störta ner mot jorden. Det var en kärnvapenmissil! Vad fan använder ryssen mig till? Nu har jag förgjort mänskligheten. Nu har ni inga van. Ni måste jobba med för mig, lille barn. Nu kommer ni jobba i fabriken. Ni får fan inte betalt. Ni kommer inte komma hem idag. Jag har inte ens kollektivavtal.